Ja, kära vänner, in och nyår. Clarence och Kristina, en varm applåd. Ja, vi ska prata om, ni har skrivit varsin memoar eller minnesbok eller ett självbiografiskt. Varför skriver man sin självbiografi? Ja, man får idén och sen går det inte att komma undan. Därför att? Boken vill bli skriven. Känner du igen det, Kristina? Ja, lite grann kan jag känna igen det. Också behovet för min del att jag som då har blivit bedömd och omskriven av många andra att få ge min egen berättelse. Finns det ett mått av att ge igen? Nej, det har inte jag känt. Det får jag, men det är kanske bättre att andra bedömer. Men det är naturligtvis att vad jag var ute efter kan jag inte så mycket att ge igen för att slå tillbaka, men det här med hur en bild av världen, ens egen bild av världen, ens egen bild av sin egen historia är ju inte alltid lätt att komma åt, och framförallt behöver det inte stämma med omgivningens. Det här med sanningshalt, hur sann kan man vara, hur sann ska man vara? Och hur sann kan man vara? Clarence, du som har sysslat med människors minnen och fått människor ligga på soffor och prata med dig om sina sanningar. Ja, hur sann har du varit? Ja, jag har väl varit så sann som jag har vågat, enligt, om man nu tänker på min egen subjektiva sanning. Därför att den objektiva sanningen, den finns inte, utan var och en har sin berättelse och sin bild av vad som sker. Och man kan ju skiljas kolossalt ifrån andra som har sett den. Och den egna självuppfattningen, hur mycket analys man än har gått i, den är nog en ytterst subjektiv bild ändå. Och jag har inte gått till arkiv och inte ens till fotoalbum för att återge då mitt liv, utan jag har helt enkelt skrivit ur minnet från början till slut. Hur har du gått tillväga, Kristina? Ja, man kan väl säga att rätt mycket har jag skrivit ur minnet, men därför att om jag tittar på chefredaktörer framförallt på Dagens Nyheter bakåt i tiden, så har de ju skrivit sina memoarer, men de har alltid haft dagböcker. Mm. Och jag var småbarnsmamma under många år, och jag köpte i och för sig sådana här kinesiska dagböcker med gröna sammetspärmar på när jag hade sagt ja till att bli chefredaktör, men inte ens den första där har jag skrivit ut. För då, när jag tror att det var så att när de skrev dagbok, mina företrädare, då hängde jag tvätt hemma. Så tror jag att det var. Men en del dokument har jag ändå haft med mig. Jag har suttit mycket på Capri på San Michele och skrivit. Men det intressanta, Clarence, och det där kan väl du bättre än jag, det intressanta var att med det där lilla materialet ändå som jag hade med mig, så började ju på nätterna hjärnan att jobba och plocka fram minnen. Så jag vaknade ju stort sett varje morgon med nya bilder. Ja, det är lite det jag menar när jag säger att har man fått idén så börjar minnena snurra. Ja. Och man kan få en impuls här och en impuls där, och då skriver boken sig alltså. Och min bok handlar ju kanske mycket mer än din om, jag hade någon idé om det där, om ens utveckling av kärleken i olika faser, barndomen, tonåren och så vuxendomen. Och kärlekens utveckling, sexualitetens utveckling, och det blev alldeles kolossalt tungt åt det hållet, så det är oerhört mycket strykningar, eller hur? Men jag har ändå haft kvar den där tråden, och en tonårskärlek som var mycket kort som jag hade, den har jag beskrivit i detalj. Därför att den kom till mig på det sättet, alltså repliker, små händelser, gester, dofter. Jag har ju då mera haft ambitionen att försöka reda ut i första hand för mig själv. Varför blev jag den jag blev? Men alla vet idag, de flesta vet idag att jag har då suttit på de här högsta tunga medieposterna som första kvinna.
Och det är inte så konstigt att man börjar undra själv över hur kom det här sig. Mm. Och det där har väl jag försökt att ha som tråd. Och varför jag har den titeln jag har på boken. För om man tittar på era titlar så säger de ju väldigt mycket om vad ambitionen bakom boken har kunnat varit. Kristina kallas alltså uppfostrar av män. Så och, väldigt många har reagerat emot. Och Clarence heter alltså kärleksförsök och svek, en själsläkares berättelse. Så det, men det här med att välja perspektiv, att välja att skriva. Så att säga, det, för du och Kristina har ju valt bort ganska. Du har inte velat släppa in oss så att säga, i ditt privata på det sätt som Clarence gör. Nej. Och det måste ju ha varit ett medvetet val från din sida. Ja, jag tycker att jag har öppnat mig mycket mer än vad jag har gjort under alla år tidigare. Men jag har ändå bestämt mig för att jag har en slags sfär, kan man säga. Där jag med hänsyn till människor nära mig inte då har släppt in någon. Men jag tycker ju som sagt var ändå att jag har, om jag får kalla det för, bjudit på mycket ur även mitt inre liv. Och ändå är det ju så att de som jag har bedömt, eller en del ska jag säga, som har bedömt boken, inte kan låta bli och kalla mig majorskan, järnladyn och nu såg jag till och med de där orden? Machiavellis försten, alltså var det senare. Och de, men jag bara säger att de människorna, de tror jag aldrig att jag, de kommer jag aldrig in i. De öppnar sig aldrig för mig, hur mycket jag än skulle skriva om mig inre. De där epiteten fick du ju även under din tid som chef. Ja, det var ju då jag fick den och upprepas då. Och hur känns de där orden? Hur kändes, för att, hur reagerar man på när man får sådana? Hårda. De känns väldigt hårt och väldigt långt in. Och det tror inte jag att de som skriver och använder dem kanske riktigt tänker på. Än mindre förstår. Men alltså en stark människa är ju ofta också mycket svag. Det finns alltid två sidor av detta. Så upplever jag mig själv. För ni är ju båda, vi har ju båda varit väldigt framgångsrika, Clarence. Det här med så att säga in, hur man är, känner sig inåt och hur man uppfattas utåt. Och hur ser du på det i ditt liv, så att säga, det som Kristina beskriver? Ja, jag sitter och tänker på det, att det är aldrig någon som har kallat mig för majoren, va? Eller något sånt. Jag har ju, precis som du, drivit olika förändringsprojekt och kommit i konflikt med både forskarvärlden och med de faktaorganisationerna, för att de har ju varit som en slags bromsar för de visioner som man har haft, och då har det blivit hårda konfrontationer av olika slag. Och jag har ju då inte blivit kallad för det, men jag har blivit kallad för Messias. Nu har Messias kommit till Blekinge, så stod det på löpsedlarna där nere i Blekinge läns tidning. Därför att vi anordnade intresseväckande seminarier för psykiater, för vi behövde anställa 12 överläkare. Och till de där seminarierna så kom då en massa läkare från Kalmar och Småland och sådär. Och vi anställde på ett bräde väldigt många överläkare, så att det var läkarbrist i de här länen. Och de blev ursinniga alltså. Och det, så det var ganska så ironiskt. Det där med Messias. Men om man då är chef som ni har varit och deltagit i förändringsprocesser, kommit i konflikter med både enskilda individer och grupper på de här arbetsplatserna av naturliga skäl. Det här med att glömma, att lägga bakom sig, att gå vidare, att inte ta vid, att visserligen tar man vid sig, man kan inte, man är inte mer en människa, men man går vidare. Hur mycket av den typen av, så att säga, förträngningar eller medvetna glömskor eller har ni själva ägnat åt? Och är det nödvändigt att ha det? Ja, jag tror att det är nödvändigt att man lägger en del bakom sig sånt som har varit svåra upplevelser. Nu pratar jag jobbmässigt i första hand. Men sen, det var ju också en erfarenhet när jag satte mig ner och skriva nu. Och när minnen kommer upp så märker man ju att
Ja, de flesta sår är nog läkta, men ärren tyckte jag kom fram ifrån de här riktigt svåra konflikterna i samband med ofta stora förändringsarbeten på de här redaktionerna eller de här medieföretagen som jag har rört mig i. Mm. Du uttrycker det väldigt bra tycker jag, alltså att ärren finns kvar, att det har ett ganska högt pris att vara en, tror jag, en sån drivande visionär och uppfylld av att vilja genomföra och gå i en viss riktning. Att man kör ju fram på sätt och vis som en plogbil. Ångvält kanske? Ja, plogbil är lite mera skog. Det är lite annorlunda. Annars så trycker man till eller också flyttar man undan. Tänker man inte så mycket på vad ligger i de där driverna som är på sina. Tyvärr så har det ju varit så för mig att mitt familjeliv och mina barn har blivit i hög grad lidande eftersom jag har liksom haft den läggningen att jag inte har tagit in och sett så mycket utav de behov och längtan som har funnits bland de människor som jag då i min närhet har försummat. Så det har jag försökt beskriva. Alltså. Mm. Och där någonstans finns ju det här ordet svek. Va? Man försöker älska på olika sätt i olika sammanhang. Och så hamnar man inte riktigt där man hade hoppats. Och det har jag velat beskriva för att inte skriva en bok om vad ska vi säga, kärlekslycka och skryt, va? Utan istället kärleksförsök och svek. När jag har läst din bok då, så har ju jag undrat över just det här. Finns det en skillnad mellan män och kvinnor i som sitter i toppen och har ungefär samma typ av jobb? För att jag har ju också då en 40-årig relation, och det är klart att man har varit beredd och tänkt sig att kunna dra ifrån den då och då. Mm. Men ändå på något sätt lappat ihop och stanna kvar. Och det, jag tror att jag är lite typisk kvinna där, och du är, jag upplever att många män, de gör fortfarande på det här sättet, och framförallt gjorde. Är det någon, ser du någon sån här genusskillnad? Alltså det finns säkert en genus, en skillnad om hur man uppfattar sig som man och som kvinna. Och jag har inte hängt så mycket tvätt som du sa, till exempel. Därför att det gjorde man inte som man på 50-60-talet, 60-talet, 70-talet, när det här var 70-talet framför allt. Och jag tror inte vi som blev vuxna på 70-talet, vi hade inte riktigt, i alla fall inte vi män, hade förstått riktigt det här med jämställdhetsproblemet på samma sätt som de kvinnor som Jösses flickor och hela grupp 8 köret som drev dem. Det tror jag inte många av oss män, i varje fall min generation, inte riktigt lät sjunka in, utan blev snarast ganska rädda. Men ni var ju knappast offer. Ja, på ett sätt tror jag nog att vi var offer. Därför att samtidigt som vi fick mycket positivt utav den utvecklingen, så var vi offer i den meningen att vi blev förvirrade, rädda och hann inte med. Va? Så har jag upplevt. Men det där tycker inte jag ändå är något svar på den här frågan, varför män verkar ha lättare att sticka från familj och barn än kvinnorna då. De är rädda.